Hej och välkommen till det som ni tror att ni tittar på eller lyssnar på, nämligen Let Me Know. Den lättsamma podden där vi alltid pratar Kiss i en eller annan form. Men... Jag skulle säga att vi var alltid påklädda. Det finns andra personer som hävdar det och det är inte vår sak att lägga oss i. Vi är alltid välklädda på ett eller annat sätt. Det måste jag säga. Hur som helst, Marco, vi har dels vår ständiga, återkommande, kunniga gäst, Roger Nilsson. Han kommer om en stund att prata om det som, ni vet ju redan vad Roger kommer att prata om, för ni har ju sett den här lilla förhandsinformationen som dels Marco har skickat ut överallt där det går. Så att ni verkligen vet att idag är rätt dag att titta. Eller idag är rätt dag att lyssna. Hur har du haft det, Marco? Hur mår du? Och vad händer i ditt liv just nu? Det var mycket frågor det där. Hur jag mår bra, har ont i huvudet idag, men det är bra. Men det är samtidigt ett positivt tecken att det finns något i huvudet. Det är därför jag har ont där inne. Hur framtiden ser ut, eller då? Nej, jag bara tänkte så här, största allmänhet. Vi har ju varit väldigt produktiva här nu en sista tid och gjort väldigt mycket poddar. Ja, jag vet att väldigt spännande. Roger kommer bli besviken för att det här spelas in i januari, men det kommer i februari. Kanske i mars. Nej, jag är inte besviken för det. En månad efter vi spelar in det här så kommer det ut ungefär. Så ser det ut nu, och så har det blivit utan någon konstig anledning. Jag vet inte varför. Och jag tycker det här är enormt spännande, för det tyder ju på, en del säger ju det här med hur är det med Kiss? Kiss är dött. Det finns inget att prata om när det gäller Kiss. Och eftersom Kiss inte turnerar så ska man inte vara intresserad av Kiss. On the contrary, my dear friends. Det är nu det finns så mycket att prata om. Både från förr, som vi kommer att prata om, och även det som finns nu. Och vi har ju haft ett antal poddar den sista tiden som har handlat om nu. Och som även har handlat om en skvätt nostalgi. Så att för er som tror att Kiss-tåget har stannat, ni har bara så fel. Men nu, jag hade en sak. Det betyder ju att, vänta. Det betyder att quizen kommer innan det här avsnittet. Ja, quizen kommer innan det här avsnittet. Så vi vet inte hur det har gått i quizen för det här. Det har vi ingen aning om. För det är långt kvar till quizen. Jag vann. Ja, okej. Det kan du ju tro att du gjorde. Jag vann inte. Om det inte var rätt frågor, då kanske jag... Vi vet ju inte här nu hur Ronny... Ja, nu vart det sån här jävla Bernt-grej här igen. Egentligen vet vi när den här släpps hur resultatet blir. Men när vi spelar in det här i dåtid, då har vi ingen aning. Som är nutid för oss när vi spelar in det. Men ja, ni hör kära publik. Vi åker till Casablanca nu istället. Roger Nilsson, välkommen att presentera ditt Buddha och ditt Casablanca. Ja, är du buddhist? Nej. Buddha Records pratar vi om. Men om man är intresserad av Buddha Records, då borde han per definition vara buddhist. Måste man det? Det blir så. Ja. Varsågod, Roger. Ja, jag har faktiskt lite uppdateringar sedan förra avsnittet. Jaså? Har det kommit rättelser igen? Nej, inga rätt. Ja, på sätt och vis. Det var en norsk lyssnare som hörde av sig, eftersom jag sa att det var synd att det inte fanns några böcker med Sean Delane. Kommer ni ihåg det? Ja, det såg jag. Just det. Att vi kunde glömma bort den boken, det kommer inte jag. Ja, den har gått helt under radarn på mig. Jag visste, när jag såg den Hellfire, vad den hette. Då var det direkt så här, shit, du har gått och köpt Hellbox, va? Du har gått och köpt den boken också. Nej, då kom jag på den direkt. Ja, just det fanns ju den. Den har Ronny, har jag för mig, recenserat i en Destroyer. Okej, för att länge sedan. Jag fick den idag. Den kom 2003 eller något sånt där alltså. Vad tjock den var? Nej, den är ju typ ska jag säga 118 sidor.
Ja, nu var det inte tjockt. Det såg tjock ut alldeles nyss. Ja. Hoppas den är bra. Jag har redan varit och mecka i den. Jag har inte lagt ut den här, när vi ändå är inne på Sean Delay. Jag har inte lagt ut den där videon. Jag skickade den till Bernt. Där jag rättade till ljudet på när han är på en expo och pratar i 50 minuter. Precis. Ja, och där korrigerade ljudet med så här AI som gjorde ett väldigt bra jobb. Och det använde jag i ditt klipp, Roger, i förra. Sean Delaney. Och då är det ett klipp, jag vet inte, jag tror det finns intresse att lägga ut hela på... Det tror jag, eftersom det tror jag också. Det som du har gjort med det här, Marco, som är så makalöst egentligen, det är att jag har gått ifrån ett suddigt klipp där man knappt ser vem det är och definitivt inte hör någonting, utan man får sitta så här bara... Jag har inte tänkt på bilden överhuvudtaget. Det var programmet själv som gjorde. Men det som är intressant är vad som sägs på den här scenen. Och det har ingen kunnat höra förut, därför att det går inte att höra vad Karn säger. Men jag kanske, för den är intressant också, för då kommer det här som vi pratade om i förra podden, det här att han säger att han har gjort så himla mycket. Och han försvarade Kiss och allt det här, och egentligen vill han ju säga rent ut att det är han som har kommit på det mesta. Det känns så när man lyssnar på honom. Men då måste jag hitta... Vågar jag lägga upp den på vår vanliga kanal eller ska jag lägga upp den på min privata och dela? Jag tror att du kan lägga den på... Ja, men den är jättegammal. Men jag lägger det, så skriver jag att den är tillrättad och allt. Ja, så att det inte blir något konstigt eller missförstånd eller något sånt. Nej. Men boken i varje fall bygger på en intervju som gjordes innan han satte tofflorna i vädret i varje fall. Okej. Den är så sent gjord i alla fall då. Ja, den är gjord den är ju skriven som att det är Sean Delaney som har skrivit, eftersom jag träffade den, fast det är ju inte Sean Delaney som har skrivit boken överhuvudtaget. Men däremot så har jag hittat lite, jag har faktiskt varit och petat lite i boken, jag var tvungen. Har du suttit med rödpenna och petat eller? Oj! Du ser, han har någon bokstavskombination alltså. Han har ju skrivit bokstäver på öppna. Då har det tyder ju på bokstavskombination. Men som vi har pratat om Bill Aucoin så nämner ju då Sean Delaney att han träffade ju Bill Aucoin på sommaren 1969. På en klubb som hette The Hippodrome. Det var någon typ straight, gay, bi, transklubb. Det var där de träffades första gången. En multipelklubb alltså? Ja, alla var välkomna typ. Regnbåge? Okay. Ja, men det var straight, gay, bi, transsexuella. Ja, en regnbåge. Ja. Och sen också att han hade ju en pojkvän som hette Guy. G-U-I. Guy, ja. Okay. Och hans pojkvän, det hänger ihop allting, det är det som är så kul. Han hade precis avslutat en inspelning av en tv-reklam som Howard Marks var inblandad i. Och det här är någon gång på 70 innan Kiss alltså. Ja, det... Och, allt faller på plats. New York är inte så stort. Nej, och Howard Marks gillade ju Guy och Sean och ville att de två skulle spela in en jingle till Howard Marks. Och det gjorde de, så Sean Delaney gjorde någonting med gitarr och så gjorde de en reklamjingle till Howard Marks. Jag har en koppling till att Sean Delaney spelade ett band i början av 70-talet ihop med Alan Schwarzenberg. Okay. Sen, och där var Will Lee basist. Det är ju han, jag tror att han spelar på A soloplatta också. Bas. Och han spelar med Elliot Randall som spelar gitarr både på Peters soloplatta och Jeans soloplatta. Så de ramlar tillbaks där. Det är samma gubbar igen där. Farligt. Ja. Och tittar man på den här convention-grejen så är han ju... Han är lite spännande. Men jag kan göra den till Bernts klassiker. Vi har ju den där när jag har lagt upp och redigerat om videos här. Ja, men det gör jag. Där lägger vi upp Sean Delaney och så kommer den i samma veva som det här. Då har jag lite tid på att göra det. Så egentligen var ju korrigeringen bara den där boken att den finns då? Ja, det är ju trevligt.
flesta har väl hört talas om Buddha Records, vad det är för skivbolag i varje fall. Nej, inte riktigt. Nej. Vi bör nog börja från början. Ja, det var ju ett skivbolag som grundades 1967 av en kille som heter Art Cass tillsammans med flera andra partners som Neil Bogart, Norman Schoenfield och lite olika personer. Jag har alltid trott att Buddha Record upphörde så vart det Casablanca och Buddha Record från början. Aha. Den storyn som jag har, och nu får vi se om den stämmer med din, det handlar i grund och botten om att vår vän som sen blev Mr. Casablanca, han började sin karriär där men kände att han hade inte tillräckligt med utrymme för att kunna göra det som han ville göra. Och han ville ju som sagt bestämma mycket mer än vad han fick göra. Och därför så gick han och och drog igång Casablanca. Ja, får jag bara fråga en fråga? Men var han inte på ett ännu större skivbolag innan det? Eller var det Buddha Records som han splittrades ifrån? Han var ju på de här Cameo Parkway Records innan. Och det är väl inget jättestort bolag tror jag. Det är inget som jag... Det låter inte som det. Nej. Så att, för att jag har ju hört många säga så här, han var på ett stort skivbolag och sen ville han starta det här istället för att han fick inte göra det han ville och sånt här. Men är det Buddha Records de hänvisar till då? Antagligen, för de var ganska stora Buddha Records. Var de stora? Okej. Ja. Då är det den de hänvisar till. Precis. De som pratar om det är Buddha Records. Vad var det för typ av musik annars? Ja, vi kommer till det. Då måste Bernt hoppa in och hjälpa mig för jag har inte en aning om vad det är för musik. Ska han veta den här gråhåriga mannen där nere? Ja, jag tror att han har lite koll på det här. Okej. Jag kan bara säga så här. Får se ifall du tror mig, Marco. Jag har några Buddha-skivor. Kan du tänka dig? Det ser förvånar mig ju inte ett dugg. Inte. Och du hade fanclub för Buddha Records också. Nej, men... Ja, det är ju illa att du behöver börja tänka på det om du hade det också. Fan, Bernt. Det finns ju faktiskt ett gäng som kallas för Buddha Boys. Och det har ingenting att göra med Buddha Records. Är det Björn Borg och Brolin och sånt här? Nej, det är Eva Dahlgren, Eva Attling och några andra. Men de hade ett band som heter Buddha Boys. Jag skämtade så säger. Okej. Jag hade ingen aning om att det var svenskar som hade det. Eva, varför kallar de för Buddha Boys om det är kvinnor där då? Fråga Eva Dahlgren. Hon kände sig som en man. Okay, men den här gången så är inte Bag inblandad. Nej, okej. Vilken Bag pratar du om? Den amerikanska med påse på huvudet eller han som håller på med hundar? Jag går inte in i säg det. ingenting mer om Baggen där nu. Så att, om vi får med honom i vår podd. Nu återgår vi till Buddha Records. Ja, varsågod. Ja, men som jag sa, jag trodde nämligen att Buddha Records bytte namn till Casablanca Records, men det var ju helt åt helskotta. Så har jag trott hela tiden tills jag började forska i det här. Så jag förstod ju då att nej, han lämnade. Han lämnade. Ja, det roliga är egentligen att när Bill Aucoin kom till Neil Bogart och ville signa Kiss så jobbade han på Buddha Records. Och Neil Bogart mörkar det här för Buddha Records. Han berättade inte om Kiss. Utan han hade redan planerat att lämna det här då. Och vill ha med Kiss på sitt bolag istället. Ja, men det förstår man. Han kanske... Bill Aucoin är övertygad om att det här kommer bli stort. Jag vet inte om han förstod storheten riktigt. För att lyssnar man på allt det här och det som fanns... Alltså inte den här filmen nu som har kommit ut som man förskönar pappa något otroligt där, men... Midnight plane to Houston. My people from Georgia, they would never take a plane to Houston. We were in the business of making dreams come true. Sold over 200 million records. Became the soundtrack of your lives. But how do you expect me to tell you how all that really happened? This is Casablanca Records, the biggest independent label anyone had ever seen. And the artists, they were family.
Kiss. The Isley Brothers, Gladys Knight, Parliament, Bill Withers, Donna Summer. They legally changed my name. Everything is hotter in summer. And we knew what Casablanca could be. We were $7 million in debt. You're broke. The whole town knows it. What the hell do you really want? You didn't come over here just to beat up Bruce. I didn't. We were waging an all-out war against all the majors, all at once. You gotta be out your mind. These labels fight dirty. Motown actually put a hit on us? You're gonna need to make a phone call. You just called the Italian mob to tell the black mob not to kill us. You had a better idea? Midnight plane to Houston. My people from Georgia, they would never take a plane to Houston. We're gonna place one final bet. On who? On us. Lift off. Let's go. You were right about that. Why'd you sign us? You had to know how hard this was gonna be. Because two kids from Queens had dreams about being the next gods of rock. That is who you are. So, what happens next? You do. Det jag tycker att man hör så verkade han inte vara så här. Han hade affärssinne, men jag vet inte om han var så jävla bright på musik alltid. Det fick lite mer bekräftelse också på den här biografifilmen som kom nu. Vad hette den som kom nu? Golden Spinning, är det den Ja, du tänker Golds, på? ja, den där. Spinning Gold. Ja. Och jag får bara den känslan att han råkade bara klampa in i rätt tidpunkt och hade tur hela vägen. För det kommer ju en katastrof och det går i konken alltihopa sen. Ja, absolut. Ja. Men någonstans så, alltså när det vart Casablanca sen, han lyckades ju ändå få till ganska stora artister i discosvängen där i varje fall. Ja. Men var det han som såg det eller var det någon annan som såg det? Det är ju svårt att svara på. För med Kiss så är det ju Bill Aucoin som kommer till honom. Ja. Han har ju inte letat upp det där. Nej, eftersom Bill Aucoin hade ju lovat Kiss att han skulle fixa ett skivkontrakt inom 2 veckor. Vi går till den här killen här då. En 30 år. Börja med Casablanca då. Han ska starta Nej, han har inte börjat än. Buddha Records, de fortsatte ju sen släppa skivor efter Neil Bogart hade slutat, så att de fortsatte ju verka fram till början av 80-talet. Men bolaget såldes så småningom till Arista Records i varje fall, så Arista Records köpte upp Buddha. Ja, men de känner jag igen, för det har jag haft på skivor. Mm. Ja. Men de banden som de hade, det är jättekonstiga band alltså. Vänta. Jag är försiktig nu och säga att det är konstiga band här. Jag har ju en favorit bland de här och det är Casanet Cats. Har du med dem på din lista? Vad hette de? Nej. Casanet Cats och 1910 Fruit Company. Fruit Gum Company. Det är alltså bubbelgumspop. Mm. Vad är bubbelgumspop för någonting? Lättuggad pop. Nej, men just Casanet Cats och sen 1910 Fruit Company. Jag köpte de här skivorna för jättelänge sedan. På den här tiden då, kommer ni ihåg Skivgrossisten? Är ni tillräckligt gamla för att komma ihåg dem? Ja. Och för er som är yngre, det var ett företag som köpte containervis med LP-skivor, alltså de här berömda med hål i eller som var sågade eller vad det nu var för någonting. Och de kunde köpa enorma mängder för inga pengar alls. Och Skivgrossisten sålde de här för 3,95 styck. Det är ju inga pengar. Vad låg den? Skivgrossisten, den låg bland annat vid Medborgarplatsen där musikaffären, vad fan hette den? For Music, hette de det?
Aha, okej. Four Sound. Okej, där då. Bredvid Sen- McDonalds. Ja, Och bra sen har, läge. sen har de haft minst 2 butiker på Drottninggatan. Om någon ska följa med någon gång så kan jag peka ut vart det ligger. Låg. Ja. Men Stig Eriksson som var skivinköpare eller chef för Åhléns skivavdelning på Åhléns City. Han tyckte att så där kan de ju inte göra. Nej. Nu ger vi oss in i det här. Och de börjar köpa in containervis med LP-skivor. Och i och med att Åhléns och sen även Tempo det är ganska många butiker så att det är lätt att sälja iväg de här. Så att i de här högarna så sitter man ju liksom och tittar och undrar vad fan är Cassandra Cats? Vad är 1910 Fruit Company? Ja men det måste man ha. Det är bara så. Sen, Varför måste man ha det? därför att det ser så skumt ut på de här omslagen så man måste bara veta hur låter de. För det var ju så på den här tiden att när man skulle köpa skivor, man var man tittar jättemycket på skivomslaget. Jag har exempel både för Hotter than Hell, när jag hittade den, Sweet Fanny Adams, det är också sådär omslag man ser hur bra den är. Och de här ser bara märkliga ut. Din 10 Fruit Gum gillar du Someone Says där? Ja, den är cool. Har du lyssnat på den? Ja, jag lyssnade faktiskt på några låtar. Det påminner lite om så här surfingmusik fast något annat. Och sen nyinspelningen på Simon Says det är nästan ska-tempo på den. Då gillar ju Marco det. Om det ska. För han tycker att det ska. De hade lite andra så här, det Ohio Express, jag har ingen aning vad det är för. Ohio Express är ett det är ett soulband. Och de har ju gett ut jättemycket på plattor på andra märken sen. Har du dem också? Kanske. För de är kända för någon låt som heter Yummy Yummy Yummy. In My Tummy. Yummy, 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 I got love in my tummy and I feel like I'm loving you. Love you such a sweet thing, good enough to eat thing, and it's just what I'm gonna do. Ooh, love to hold ya, ooh, love to kiss ya, ooh, love, I love it so. Ooh, love is sweeter, sweeter than sugar, ooh, love, I won't let you go. Ja, Jag kom på ett nytt poddtema här mitt i det här samtalet. Här. Vad har Kiss-fanatiken i sin vinylsamling? Så börjar vi med dig, Bernt, och gå igenom det. Vad har du förutom Kiss i din samling? Så att vi blir chockade där lite. Inga. Filmmusiken till Inga. Ja. Men de hade lite, efter Neil Bogart lämnade så hade de ju lite såna här The Isley Brothers, Shanana, Curtis Mayfield och Gladys Knight and the Pipes och lite såna här saker. Så det är ju stora artister. Ja. Men var de stora då? Det tror jag inte. Roger, say after me, The Pips. The Pips. Ja. The Pips. Okay. Det är bra. Gladys Knight and the Pips. Too much for the man. Too much for the man. He couldn't make it. So he's leaving the life he's come to know. Ooh. He said he's going. He said he's going back to find. Going back to find. Ooh, what's left of this world. The world
Men ska vi lämna Buddha och gå till Ja, Casablanca? vi lämnar, för Neil Bogart har ju lämnat och stängt dörren. Då följer vi med Neil Bogart här nu, tills hans tomma kontor där han ska börja sin karriär med Casablanca. Och du menar alltså, Roger, att kvar blir The Buddha Boys? Nej, det vet jag inte. Men Buddha Records går ju vidare i varje fall i sin och det skedde ju 73 har jag förstått. När jag satt och läste lite här. 73 så hände det att han stack iväg där. Sen, vad gjorde Kiss 73? Vid den... vid den tiden då, eller? Ja, då tränade de mycket och övade och spelade och hade sig. Ja, det vart ju så. Ja. Men eller vad heter han? Bill Aucoin såg ju dem på, var det Hotel Diplomat, va? Japp. Ja. Första gången. Som vi vet om. Ja, precis. Ja. Och han lovade ju då Kiss att de skulle ha ett skivkontrakt inom 2 veckor, och vid den här tidpunkten så jobbade ju Neil fortfarande på Buddha, och han mörkade det här helt enkelt, för han ville inte lämna Kiss till Buddha Records, utan han ville ha dem själva. Så Kiss kan vara en av de första artisterna han Det är den där. första. Är det den första? Jag har kollat upp det. Det ser man på skivmärket. Från början så hette de ju NB 9001. Det var ju när Warner Brothers distribuerade deras musik. Jag misstänker att du kommer att prata om det, så att jag lämnar den biten. Och sen när de hade egen distribution, då bytte de skivnummer till NBLP. Ja, precis. Och sen så började alla skivor med 700, och i Kiss fall så är den 1. Och sen är du säker på det där, så att inte Morgan ringer här nu till mig och säger nu är Bernt ute på djupt vatten? Det kan du upp och sätta dig på, Marco Rovinen. Du vet hur Morgan kan de där så rinnande vatten. Han håller på att döda oss en gång förut här. Du, är det någonting jag kan så är det NBLP. Okay. Ja, det kan du vara väldigt säker på. Okej, så det var första artisten han tog med sig där. Ja, och de skrev ju kontrakter med Kiss. Och det där är ju inte populärt att göra, så att man slutar på ett företag och tar med sig någonting sånt. Det brukar inte vara poppis. Nej, så men han var nog inte vän. Ja, men han var nog inte vän med Buddha. Nej, alltså jag vet inte hur deras relation var efter. Nej, det sånt där brukar det gillas inte, att om man slutar på ett företag så tar man med sig kunder. Nej, det brukar. För det sägs ju då att Casablanca officiellt startade 1 november 73. Ja. Det var ju samma dag Kiss, eller Rocksteady, skrev kontrakter med Casablanca om skivkontrakt för Kiss då. Och det är den 1 november. Det var så sent på året han ska ha startat det då? Ja, det sägs att det startade samma dag som de skrev kontakter, men det är det vi vet, om vi säger så. Vi har egentligen inte någon... Det är ingenting som är bekräftat att det kan vara så, det kan behöver inte vara så. Okej. Det är lite andra människor som jobbar på Casablanca också då. Ja. Och då är det ju, Larry Harris är ju med där också. Han jobbade ju också på Buddha Records, så Neil Bogart tog ju med sig Larry Harris och startade Casablanca då. Ja. Han ska vara vice vd och ansvar för marknadsföring och promotion, har jag hittat där. Ja. Och ska vara duktig. Men det var väl han som också gjorde den här boken som kom sen. En part every day. Och lagt upp de här videosarna i samband med boken och claimat att det är deras. De är lite hårda på det där. Ja. Väldigt mycket skulle jag vilja säga. Ni som har sett nu vet jag inte om det här är helt sant. Men jag har fått fram information. Jag kan inte svära på att det är så här nu. Men Larry Harris ska tydligen vara kusin till Neil Bogart. Det vet inte jag. Nej, men det är det jag har fått fram. Han är ju lång för att vara kusin. Bogart var ju kort. Ja, det är sant. Ja, men de kan ju vara kusiner för det. Ja, absolut. Det kan ju vara olika träd, det korta trädet och långa trädet. Nej, det ska vi inte vara. Någon kommer att höra av sig och säga det var på det här viset, för vi har både Neil Bogart och Larry Harris släktträd. Och då är det på det här viset. Då får vi rätta det i nästa avsnitt.
Okej. Och sen är det ju Joyce Bogart också. Eller Trabulus eller vad hon heter. Ja, som jobbade där, ja. Lite involverad där lite och så. Precis. Och sen har jag 2 killar till som jag faktiskt inte vet så mycket om. Men det är en som heter Mark Nathan som var promotionchef på Casablanca. Aha. Och han hade jobbat då, eller han hade erfarenhet från radiobranschen. Okej. Och han var ju då musikchef och promotion specialist då. Och sen har han tydligen varit DJ en gång i tiden också. Och sen har vi någon som heter Artie Wayne som var låtskrivare och producent på Casablanca. Och han har ju skrivit låtar till Supremes bland annat. Och 80-tals Supremes då, eller? Nej, det står ju Det inte kan ju där. vara att han har skrivit tidigare och sen fått ett jobb på det, med de meriterna där då. Ja, men han kan ju skriva den här på 60-talet och sålt dem sen. Ja, Man vet ju och inte. så har han det i sin meritlista där, CV då. Då Ja, är det ju bra. precis. Det kan man leva länge på, om man säger så. Ja. Men jag ser att du saknar, du säger inte ett namn i ledningen där. Cecil Holmes. Vänta nu. Cecil Holmes. Det kom fram här där jag tittade att det ska vara en av grundarna och också visar vi ansvarig för artist och repertoar, det vill säga att signa nya artister. En AOR som det brukar heta. Ja, okej. Ska ha leta efter nya artister och sånt där. Ska ha varit en av de viktiga i det hela. Och sen hittade jag information också vilka låtskrivare och producenter de tyckte om att använda. Då är det ju en utav Bernts favoriter, Giorgio Moroder. Han ska ha varit väldigt viktig på den här sättet. Och Donna Summer var väl den största innan han själv vart en stor stjärna sen. Giorgio Moroder har ju en ganska lång bakgrund. Han har ju varit runt på många skivmärken. Men han ihop med en annan kille som heter Peter Bellotti, de var ju liksom the backbone i Casablanca-diskot överhuvudtaget. Och fanns det en 80 eller en 70-tals synt. Vad sa du att den hette, den andra? Peter Bellotti eller Pete Bellotti. Pete Bellotti, okej. Ja. Det stavas inte som det uttalas. Det enda jag har där som skrev också som de hittade var Bob Etsy. Som ska vara producent, som ska ha jobbat med Kiss och Donna Summer. Känner ni igen att han ska ha jobbat med Kiss? Nej. Bob Etsy, jag känner inte igen det namnet. Jag har aldrig hört talas om det namnet. Bob Etsy. Jag känner igen det ifrån Donna Summer-plattor, kan jag säga. Men jag känner inte att den ska ha jobbat med Kiss på något sätt. Nej, ja, det är möjligt att han har gjort det fast han inte har fått cred för det någonstans. Men det är ingenting du känner igen i alla fall? Nej. Och sen var det en till då, det var Paul Jabara, låtskrivare och producent. Och då har det varit framförallt för Donna Summer och Barbra Streisand. Och fler. Jag kan säga att Paul Jabara är med i den här lilla filmen från 1978, Thank God It's Friday. Paul Jabara, om jag nu inte missminner mig, är en kille som i filmen så behöver han jättemycket glasögon. Men han envisas med att inte ha glasögon, för det behöver inte han. Han ser jättedåligt då. Ja. Och så att om ni ser en kille som inte ser så bra ut så är det Paul Jabara. Inte så lång heller. Men han är med i filmen. Å andra sidan så är Donna Summer med också. Hade du filmen i ditt arkiv där? Japp. I ask you now. Paul, please do the honors, starting with the lady on our left. My choreographer, Chris,
Grillo. Lovely. Kathy Green. Kathy, let me take this. And next over here. Of A&M Records, Kathy Green. Are you kidding? You don't do this for a living? No. You may have just been discovered. Now, are these professional dancers? No. Well, yes. Wait, no, you got them together now. Now, who are the ladies over here? Jerry Bocchino. Jerry, nice to have you. And on the end? And Jennifer Lee, who we call Jenna Lee. Thank you, ladies, very, very much. Nice to have you with us. Have you recovered? Yeah, sort of. It's this wool, you know. Now, what are these just friends and buddies who came to help you out? Neighbors and friends. And You're I asked kidding. them, I couldn't afford backup girls, so I got backup friends. What does your T-shirt say? What is this? Wait a minute. Hold on a minute. Are you too hip to be patriotic? No. Oh. I gotta love it. Here you made Italian. Were they Western movies or just a... Yeah, I did one Italian Western. La breve e felice vita dei fratelli blu. Did you see that one? No? Missed that along the way, I hate to tell you. Now, you've sung, you've danced, you've acted, you've been comedic, you've been serious. Is there anything in this business you haven't done you'd like to? Yeah, I want to be a director. Why? Because there's a lot of talent out there, and a lot of people aren't tapping it. Now, let me ask you a question. I have my own views on this. A lot of talented people that never get to be discovered or don't get to be famous, don't make money. Why is that? I think you have to be very strong. Very, very strong and very, very tough because it's a very cruel business. You mean individually? Yeah, you have to build up a certain strength in you. Do you have a feeling that maybe actors, singers, musicians are not brave enough when the time comes? I don't mean brave on the stage, but brave before it, that success doesn't come? Yeah. That's one way of looking at it. I always thought they're waiting for the lightning bolt to strike now. Yeah, like Patty McCormick in The Bad Seed with the lightning bolt. What do you want to direct? Motion pictures, television? Movies and shows and all sorts of things. I love music. I hope the rest of this year is great for you, and that was terrific. Paul, thank you very much. Paul Jabara, ladies and gentlemen. Men sen var det när du sa Joyce Bogart där. Ja. Hon ska ha varit anställd där, men det är ju det där har vi den där roliga konflikten som blir då med, vad heter det, Bill O'Coins management där och Casablanca, så hon går ju skvallrar och har sig lite hit och dit. Precis. Alltså, hon är ju ändå fru. Ja, precis. Och vet han, vår kära Casablanca-gubbe och Coin, han har glömt bort det, att en fru berättar ju till sin man vad som hände. Så att men sen kommer ett namn till som heter Tommy Mottola. Italiensk liv. Började sin karriär på Casablanca och blev senare mäktig chef inom musikbranschen. Sony Tommy Mottola. Tommy Mottola is the president of the record division. He is a mean, he's a racist, and he's very, very, very devilish. Devilish. Right. So the next day I wake up and I see my picture in the paper with devil horns on the front page, right? Yeah. So I'm going like, okay. You know? So just for the record, you don't worship the devil or no demonic practices, nothing like that? No, as a matter of fact, when the press conference had happened, I picked up the phone and called Sharpton, and you know, who we work very closely with, with matters of minorities, and Al and I had always, you know, I was always a big supporter of everything that's going on in the Action Network and the community. And, you know, and so I was in shock. Al said to me, look, this was supposed to be about black artists and their treatment in the music business. I had no idea he was going to pull this stunt. In fact, Al went forward and made a big statement to all the newspapers, you know, about what Michael had said and about all of those things being, in his opinion, untrue. And that I, in fact, was there supporting Michael in a very, very big way. And Russell Simmons and, you know, everybody that had heard all of that just stepped forward and just said, look, you know, if you don't have a good piece of product and it's not successful, it's not always the fault of the record company, you know. Now, Mariah Carey, your relationship with Mariah is legendary. You know, I know you don't cringe having to talk about this, I'm sure. Mariah, you met her as an artist, and then you went on to marry her. Jaha, okay. Är det en sån här skrivbordsgubbe som sköter och gifter sig sen med en sån här, vad heter hon som sjunger julsången på varenda jävla jul sen?
På Times Square i New York där. Vad heter hon? Ingen aning. Ja, men alla vet vem det är. Ni vet vem det är. Hon sjunger alltid en julsång på... Jag är allergisk mot de här julsångerna som kommer varje år. Hon är jättestor. Hon var jättestor på 80-talet. Men hon gifte sig med en skivbolagsdirektör där. Vad fan heter hon? Du kommer nog på det under sändningens gång. Hon är jättestor. Ja. Hon hade otrolig röst på det. Ja, men strunt i så. Alla som vet... Ja, nu kommer väl vad heter Alex ringa till mig och säga, hur kunde du glömma bort henne? Han diggar henne jättemycket. Hon är jättebra på att sjunga. Ja. I alla fall. Men det var det jag hittade på de här, de här extra personerna. Sen hade du personer som inte stod på den här listan. Ja. Då kompletterar vi varandra den här gången. Ja. Jag gjorde det här på tunnelbanan hem här. Så tänkte jag skulle ha lite stöd till dig där. Ja. Kiss vart ju någon form av en avgörande del av Casablanca, historiskt i varje fall. Ja. Varför byter de genre i princip? De har Kiss och så har de, vilka har de med? Angel där också, va? Jag tror inte att han har bytt genre. Jag tror att det är så enkelt att Neil Bogart har diskon och soulen i kroppen. Han har ingen jävla hårdrock överhuvudtaget i sin kropp. Var det bara kassako alltså? Det var bara att han gick med på någonting där. Och han har ingen aning om hårdrock överhuvudtaget. Att man skriver inte kontrakt med ett sånt band. Vad heter det? Vita Kiss som du säger, Angel. Angel. Det skulle vara... Nu, jag har sett att det finns många påhejare utav det. Men det hjälper inte. Ni ger lite på halis nu ifall ni säger att Casablanca bara var... disco och soul. Jag skulle gärna vilja göra en specialare om de artister som har legat på Casablanca. Ja, det kan du göra, Bernt. Ja. Och så presenterar du det till oss. Ja. Men då får inte jag berätta om de här då? Ja, du kan berätta om de här. Det kan du göra. För han kommer plocka alla de här små artisterna vi aldrig hört talas om. Ja, det kan jag inte göra. Inga och sånt här. Ja, du kommer prata om Parliament, Lips Inc. Vilka fler? Ja, Lips Inc känner jag igen. Mm. Ja, Funky Town. Ja. Funky Town. Jättehit på sin tid. Ja. De hade ju även Cher låg där ett tag också. Ja, det var då när Gene var på henne. Och Gladys Knight and the Pips. Så ja, nu. Pips. Ja, de hade ju Donna Summer, Village People, Cameo låg där också ett tag. Nej, det sa inte Bernt någonting där. Men jag satt och tänkte, du sitter och säger, om vi ska vara ärliga, vilka är de stora utav de här stora namnen? Det är väl egentligen, vad blir det? Ja. Kiss i efterhand, men Donna Summer måste väl ha dragit en jävla bra kassako in där. Village People. Ja, Village People också, ja. Men alltså, discon kom ju in i Casablancas historia runt 75 först. Ja.
Så det var ju ett par år innan som de harvade med andra band då. Men var det med den här stönskivan de blev stora då? Donna Summer, Love You Baby från 75. Ja, det här, vad hette skivan? Seasons eller vad det heter? Four Seasons of Love. Ja, man stönar lite annorlunda på våren. Jävla skiva. Den där har påverkat mig när jag var liten, den där skivan. Men det som är faktiskt väldigt fascinerande med åtminstone Casablancas skivor under den här tiden är att det var väldigt mycket vika ut, dra ut, stoppa in. De var duktiga på det där och göra exklusiva produkter. Ja. Det kom, ska vi se, det är 2 grejer som jag tänker framförallt på. En artist som inte ligger på Casablanca och det är Paul McCartney. Hans Wings Over America som kom, jag tror det i den här vevan. Då hade hans skivbolag på den tiden tänkt att nu jävlar, nu ska Casablanca få som tiger. Aha. Så att den är ju om jag inte minns fel nu så är det ett trippelalbum på vinyl. Det är affisch, det är tjocka innekonvolut med allt möjligt gott i sig. Och så kom Donna Summers Live and More. Det är inte Alive utan det är Live and More. Oj, och det är samma... Freely. Ja, och det kan jag säga, det är mycket vika ut och ta isär och plocka ihop och sådär. Och det här var ju en period som jag gillade jättemycket. Inte bara med att Kiss hade mycket pyssel i sina skivor. Andra Casablanca-artister hade det också. Så att, och de gångerna som det inte fanns någonting, då var man besviken istället. Ja. När man liksom öppnar det här plastade konvolutet så ligger det bara ett jävla vitt innefodral och så den här fantastiska Casablanca-loggan. Men om man går in på Discogs och kollar, alltså bara söker på Casablanca, alltså det är hur mycket skivor som helst de har släppt ut alltså. De hade mycket artister då med andra ord då. Men hur många av artisterna har varit framgångsrika? De måste ju ändå betala artisterna en viss summa oavsett om de är dåliga eller inte och säljer och sånt här. Absolut. Men det är ju en chansning, men då det jag tänkte komma till det är ju det att det flyger ju iväg mycket pengar. Ja. Min erfarenhet från förr i alla fall när Casablanca var ett eget bolag, det var att, för jag köpte ju på mig, var det en Casablanca-logga, då skulle jag ha skivan. Bara för att vara Casablanca. Ja. Det här är var det någon kvalitetsstämpel för dig då? Jag menar, om Kiss ligger på Casablanca och Kiss är jävligt bra, då måste ju allt som ligger på Casablanca vara bra, eller? Nej, det funkar inte så. Nej, och jag kan säga att, vet du vad Marco, du hade rätt. Det var precis så det var. Men man visste inte alltid vad det var man köpte, för att vi har ju pratat om det här, man kan titta på ett skivomslag, i alla fall på 70-talet, och på den tiden så kan man liksom luska ut ungefär, är det här någonting för mig eller inte? Okay. Med Casablanca-skivorna, Köpte du då så här, nu är vi långt från ämnet här, men Angel låg i alla fall på Casablanca. Köpte du Angel-skivor när de kom ut? Ja och nej. Den första som jag köpte, det var On Earth as it is in Heaven. Det är den första. Och det som är det med låten The Tower är på? Nej. The Tower är deras första platta. Det är första låten, första plattan på plattan som heter då Angel bara. Nej, och jag upptäckte den faktiskt tack vare att On Earth as it is in Heaven. Det är 2 grejer som är viktiga där. För det första så har vi den här loggan. Och nu har ni väl äntligen fattat att... Det förstår. Till och med Roger förstår att loggan är rolig. Ja. Och den fanns som svenskpressad. Och då upptäckte jag Angel. Och då gick jag och letade rätt på Hell of a Band. Och den första plattan, den var svår på den tiden. För den hade inte sålt så mycket exemplar. Sen har det liksom fyllts på sen. Ja, för jag köpte den med Tower, det var den första då enligt dig då. Den köpte jag först tidigt 80-tal. Oj då. Ja, jag köpte den inte då för det lockade mig inte ett dugg. Men tidigt 80-tal när jag började, eller det kanske är några år senare, när skivbörserna på Santé, det kanske 82-83 någon gång, 84 där.
när skivbörserna på Sankt Erik, för du sa att skivbörserna på Sankt Eriksgatan var lite senare att de kom där. Men det var då ungefär i den vevan jag köpte, så det kan vara 83-84 först då. Att jag hade inte hört dem, jag hade sett bilder på då. Ja. Det vita Kiss eller kokainmissbrukarna som man kunde kalla det för också, som var vita. Kokainet syns inte då. Och nej, så att nej, det var ett band som inte det drog, vet du, men jag gillar vissa låtar, men det är fortfarande inte som du säger. Wow. Nej, bara det här ordet vita Kiss, det får mig att få rysningar. Alltså. Men Bernt, har du även jazzplattor från Casablanca? Det är mer osäker. Jag är osäker på den genren. Gjorde de jazz också? Ja, George Benson, en känd jazzgitarrist, släppte ju några projekt på Casablanca. Eventuellt. För jag vet ju vem George Benson är. Ja. Och jag har plattor med George Benson. Men jag kan men inte köpte säga... du jazz verkligen? Är det du? Nej, jag köpte Casablanca. Jaha, okej, just det. Ja, för jag tänkte, det där låter inte som du gillar mer konstiga grejer. Jazz är, det är utstuderat flummigt och det funkar inte för dig. Men jazz på den här tiden var flummigt. Alltså jazz idag är jättepoppis. Ja, jazz idag, för det finns ju olika typer av jazz, så att vi ska inte gå in i den, för då är vi ute på hal is allihopa här på det. Men det finns ju den där mer lättförstådda jazzen, om man säger. Jazz var lättförstått i början, sen var det krångligare och sen är det väl tillbaka igen. Jag ser framför mig. Till och med det här lite mer lättförståeliga faktiskt. Jag får jazztips på Spotify faktiskt. Men du sa någonting om Neil Bogart i början, att han inte hade någon typ musiköra eller någonting. Nej, jag tycker inte han har. För att, jag vet inte, har du sett den här filmen som de gjorde utav honom? Som ska vara en biografi. Den är dålig. Jag orkade 10 minuter, sen stängde jag av. Men den är intressant att se hur man... För det är ju... Pratar vi fortfarande om Spinning Gold? Ja, Spinning Gold, ja. Och vad jag förstod så var det sonen, eller vem är det som har gjort och finansierat sonen. Det? Ja, sonen. Och det verkar ju vara som en hyllning till sin egen pappa. Absolut. Och man har god lust att säga, du var inte alltid med, tror jag. Nej, du vet inte alltid vad som har hänt. För att han skulle ju fått en bokstavskombination idag. Det hade han ju lätt fått. Du har ADHD eller du har det eller det. Så han hade fått direkt det, för att det är lite för mycket det här. Men jag tänker på eftersom Neil Bogart faktiskt producerade Dress to Kill-plattan. Ja, är den bra? Den är så jävla polerad, den där inspelningen, så att det finns ju ingen... Ja, det är tur att Destroyer kommer sen och klämmer till och chockar oss. Men då frågar jag så här. De hade ju producenter på både första Kiss-plattan och Hotter Than Hell. Var det möjligtvis som så att det var lite dåligt med pengar, och så sa Neil Bogart, jag kan producera den här, det kostar ingenting. Ska du vara ärlig så var det väl inga stora stjärnor som gjorde de 3 första skivorna då. Nej. 2 första är Kenny Kerner och Richie Weiss. Det var ingen stor stjärna heller. Nej, men jag menar så här. Hyllar inte honom till låtarna är så jävla mycket bättre på Alive direkt. Alltihop. Och demot till första skivan var mycket... Usch, vilka dåliga. Men där hade vi ju Eddie Kramer som producent också. Ja, men det är ju så dåliga gubbar. Och sen att ni Bogart ska göra det. Låtarna är jättebra, men det låter ju så jävla polerat. Ja, men det är rätt intressant att diskutera varför han tar det rodret här. Är det på grund av, som ni säger, att det finns inga pengar? Ja. Det är vad jag tror. Det fanns ju inga pengar. Det var ju, du har ju själv suttit och sagt när vi pratade i live-podden, det fanns inga pengar, det var precis att de fick göra. Ja, du har ju själv sagt det. Men undra om det här nej, det är inte riktigt samma typ, men det är samma veva som de börjar fundera på att stämma Casablanca. Ja, du kom ju med de där dokumenten där och allt. Ja, precis. Farliga grejerna. Farliga grejer. Vi vill ha pengar. Aj. Nu får ni ner Bogart som producent. Han gör det under. Ja, men var det inte Alex som sa det, att Joyce vart sparkad i den vevan?
Nej, det kommer inte jag ihåg. Det där skulle han ha sagt det. På föreläsningen. Han snackade om det här med pengarna också. Nej, han berättade att det var problem därför att hon skvallrade ju så förbaskat. Ja, men hon fick ju dojan i den vevan. Enligt honom. Ja, det kommer inte jag ihåg om han sa. Det enda jag är nästan helt säker på att han sa det. Enda jag kommer ihåg att han sa det var ju att det var ju inte bra att göra det, för hon går ju och säger hemligheter från ett annat företag. Ja, det är klart. Det får man inte göra. Det säger ju sig själv, så kan man inte göra. Och så om du inte har ett sekretessavtal förstås. Ja, men det säger ju sig själv att du kan inte gå och skvallra till ett annat företag. Det vi gör här, det är Bernt, det där. Tänk på där du jobbar, du kan inte gå och skvallra till konkurrenterna. Jag har jättedålig support. Jag vet väl om att har man skrivit på sekretessavtal så har man skrivit på sekretessavtal. Ja. Men om det nu är som så att du har en man och en kvinna. Ja. Tänk då att ja, då pratar de i sin sinälla oavsett. Eller det kanske är som så att hon talar i sömnen. Och han sover lätt. så att han hör allt det här. Du har gått juristskolan i USA, där har jag riktig försvarsadvokat där. Ja, hon har talat i sömn. Men jag tänkte på, det finns några konstiga släpp som Casablanca gjorde också. De gjorde en komedialbum med Robbie Williams. Alltså den, inte Robbie Williams artisten utan skådespelaren. Ja. Ja. Men han var ju stor då. In America. Okay. Here we go, Japanese science fiction movie, Attack of the Killer Vibrators. Are there any Japanese people here? You're bullshitting me. You are Japanese? Okay, okay. Vad så där ska nog förstå? Your mama, okay. Japanese movie, let's have beach and time. Here we go. Vibrators. Alltså det ska nå. Alltså det ska. Alltså ska nu så då. Så då. Dildo. Thank you. Not enough for the Cadillac. Let's get down here, okay? Nu tappar vi Bernt, ser det ut som. Nej. Vänta, du pratar om Robin Williams, alltså komikern. Precis. Han gjorde, eller det finns... Mork och Mindy. Ja, men om jag minns rätt så finns det ett dubbelalbum utgivet under den här tiden. Och frågan är, sålde den någonting? Har du den? Jaha, du har den. Det var det jag visste. Du har alla de här konstiga skivorna. Men då kan du svara, vad är det för typ av komedialbum? Nej, men det är stå-upp-grejer. Okej. Det som han det var populärt att släppa sådana skivor på den tiden. Jag menar, George Carlin gjorde det. Steve Martin, herregud. Ja. Han är rätt så rolig. De är roliga att höra, för han är ju alltid lite lullig också. Han är lite rolig. Han gör bort sig och så börjar han skratta åt sina egna skämt. Det tycker jag är bra. Som jag nu gör här ungefär. Ja. Det är bra, Marco. Nej, men Dean Martin, det är starköl och det är Dean Martin här. Men det kanske var poppis för den här tidpunkten att de här skulle släppa komedialbum helt enkelt. Det var jättepoppis. Det är massvis. I USA har haft den traditionen att man gjorde mycket sånt. Och man lyssnade på det hemma och tyckte att det var... Och i Sverige har vi väl... Det var ju lite på gång i Sverige om vi tar den parallellen. Det kom ju Varning för barn. Det var väl de här Hasse och Tage-grejerna som kom. De kom ju på album och Varning för barn vet jag sålde väldigt bra. De tre plattorna. Om vi pratar om Magnus och Brasse
Så mycket utav det som Magnus och Brasse har, det här är så märkligt. För jag var ganska ung när de här kom. 6, 7, 8, 9 vad jag kan ha varit. Och jag har ju hört dem långt senare också. Det är ju att man tror att det är originalmaterial, men det är det inte. För både Magnus och Brasse åkte över till USA. De åkte till Storbritannien och tittade på de här stora Carlin och George Carlin och allt vad de nu hette. Och tog med sig grejer tillbaka. Så att om man tittar på, framförallt på LP-skivorna, på etiketten, så står det liksom G. Carlin och sen Sveberb. Magnus Härenstam, Lars Brännström, Brasse. Jag trodde de själva hade gjort det mesta. Nej, och det är den biten som är intressant. Hasse och Tages grejer var ju inte... Det var inte krogshower på det viset, men det var ju fortfarande ifrån de föreställningar som de hade gjort. Men är inte Lindemann därifrån också? Jo, Lindemann är ju... Jag är glad över Roger att du tar upp Lindemännen här. Jag råkar ha en LP-box med Lindemän. Det är bara 150 stycken Lindemän, det är inget att bråka över. Sen kom det en CD-box. Och kul nog så heter den ännu fullare Lindemän. Så att, och det här är lite grann som kallas sändare. Det finns hur många Lindemän som helst och alla är fortfarande inte utgivna. Men det är många. Poängen med Lindemännen var att vad Hasse och Tage gjorde var att de spånade kring ett ämne. De var överens om ämnet. De hade hittat en artikel. Och sen så är det bara spån rakt igenom. Men de allra flesta av de här, de har ju en slutkläm. Och den kan ni väl? Nej. Jag hade så ont i ryggen. Men det visade sig att det hade jag inte. För jag hade lyckats knäppa ihop västen med gylfen. Okej. Marco har inte hört de här. Nej, jag har inte hört. Jag är ju invandrare, tänk på det. Så att Nej, men jag har väl en 300 Lindemän. Du och jag kan ta en helg där vi går igenom de här. Du vet att jag invandrade 69, så jag har svårt för språket. Ja, men 69 är alltid 69. Ja, den har jag lärt mig, men det är en annan sak. Men i slutet av 70-talet så börjar ju då Casablanca ge sig på filmmusik också. Soundtrack, vänta. Jag har den. Roller Boogie. Det är grejer det. Och vad är det för jävla skit? Det är en rullskridskofilm med världsmästaren i rullskridskor Jim Bray, och sen så letar de rätt på en viss person ifrån Exorcisten. Linda Blair. De åker rullskridskor, jävlar i min låda den här. Och det är ett dubbelalbum också. He's the best skate around. She's the hottest date in town. Together, they're love on wheels in Roller Boogie. When I'm hell on wheels, I'm a roller mama. I can slide down places that you never knew. Drive me on both sides at the roller mama. If you tie my laces, then I'll follow you. Follow you. Follow you. See something I like, gonna go for it. See something I want, I'm gonna go after it. Something I like, gonna go for it. Something I want, let's roll. Hell on wheels, let's roll. Come on and roll with me. I'm rolling forward up the street. Yeah, and let's rock. Hell on wheels, let's rock. Come on and rock it with me. I'll make you feel so free. Linda Blair, Jim Bray, Roller Boogie. It's love on wheels. Rolling your way for Christmas. Men Har du den? Låg den på Casablanca också? Japp. Den låg på kassan. Han har den också. Jaha. Ja, alla kan åka hem till Bernt och titta på skivan. Boka tid. Finns på vår hemsida. Let me know. Boka tid hos Bernt.
Frågan Vi lägger upp en kalender som man kan boka in. Ja, gå igenom Bernt. Du kommer ha fullt upp. Jag har ju soundtracken för sig. Men jag funderar efter att vi har pratat med varandra om jag ska gå och dra ut alla Casablanca-skivorna. Nej, och en egen back med Ja, du kunde ha visat. Men, ja. Var det en stor film det där då? Ja, kom den upp vad det är för något. Kom den upp på bio i Sverige? Ja, Europafilm hade rätten till den. Jag vet inte hur länge den gick, för det var flera sådana här rullskridskofilmer som kom samtidigt. Aha, okay. Du har ju en ganska välkänd sak som heter Xanadu med Olivia Newton-John. Ja, där håller de ju på att larva sig med rullskridskor också. Är det i Electric Light Orchestra som har gjort filmmusiken, va? Ja, och till hälften. Och den andra halvan är Olivia Newton-Johns låtskrivare och producent. Så att de har... Ja. De har gjort de här kärleksballaderna. Men rivigare låtarna är Ska vi öppna upp lite filmtitlar? Ja, det kan vi. Go for it. Jag är på, för fan. Thank God it's Friday! Ja, storfilmen. Den har vi pratat om. För att var det inte som så att man gjorde så in i helvete många ex utav den. För man tänkte att nu jävlar. Att Casablanca höll på att gå under tack vare den skivan. Ja. Ja. Och det är ju inte ett dubbelalbum utan ett dubbelalbum med en maxisingel, så att den 2,5 kan man säga. Och problemet var ju att den sålde ju så fruktansvärt dålig. Jag köpte den. Ja, men det där är en sån där skiva som när jag började gå på skivbörsen, då kom den upp nämligen. Ja. Så jag har hållit i den och det är en sån, jag kommer ihåg till och med svart dubbelskiva och det är en jävla gubbe där med sån disk och tecknat och allt det här snyggt så här. Och jag kommer ihåg det och så tänkte jag, vad är det? För jag gillade sån här musik man kan lyssna på. Men jag köpte den aldrig för det var någonting som inte tilltalade på det. Var det något fel på Donna Summer och Paul Jabara? Ja, det var inte riktigt min grej det där. Bernt, vad heter de som sjöng titelspåret på den då? Var inte det, nu ska vi se, nu är jag lite slirig på det här, men jag skulle säga, hette inte de Love and Kisses? Jo! Guldstjärna. Titta, han kan. Han blir svår på Kiss-quizen. Han kan. Casablanca-quizen. Det Commodores deltog vi också på den här skivan. Och han har ju Ace Frehleys dräkt på sig. Det där är en höjdpunkt att gå och titta, för han har en Kiss-dräkt på sig. Alltså det är inte en officiell Kiss-dräkt, men den påminner om Kiss. Och Marco, vem var det som hade designat den? Det kom vi fram till i en podd förut. En podd som behöver mycket kärlek, kan jag säga. Vem kan ha gjort det? Var det Gura? Nej, Atomens hjälpreda. Gatsby. Ja, det visste jag. skulle skoja med och tänkte att det var Guran som hade gjort det. Fantomens nej, men den här är, ska man se den här filmen av bara en anledning, så är det de här minuterna med Commodores. Och sen är ju han med vad heter han? Jeff Goldblum, en av hans tidigaste. Han som hamnar i Jurassic Park, sån här professorn som är lite speciell och sen blir han och vad är han med i? Flugan, och vad är han i också? Jeff Goldblum är en suverän skådis. Inte i den där filmen. Han gör vad han kan av det manus han har fått. Ska du veta. Okej, den är så dålig så han gör vad han kan. Jag har inte ens sett filmen, jag kommer inte bemöda mig att titta heller. Jag tittade lite snuttar. Den fanns ett tag på, jag vet inte om det var på Plex eller om det var på YouTube. Jag tror att det var på Plex jag såg den lite. Då satt jag spolade lite där. Den finns i min Plex-server, kan jag säga. Ja. Hur många gånger har du sett den nu då, Bernt? Jag har för mig att du har svarat på det. 5 gånger var det. Eller vad det var. Nej, vänta. 5 gånger första veckan. Och hur länge gick den på bio? En vecka. In i stan. Och sen passade jag på sig varenda gång som de körde den på någon förortsbio. Jag har till och med sett den i min egen... Nu måste vi stoppa här. Stoppa pressarna här. Vad är det som är så himla bra med en riktigt dålig film? Som den där. Att den är den kalkonen som den är. Ja, men du kan ju inte gå dit så många gånger och titta och betala massvis med pengar för att se den där. Jo,
Det kan man. Det var ju det var ju du som höll igång den en vecka. Den hade slut efter en dag om inte du hade gått och tittat. Ja, han var den enda som satt där. Nej, nu är han här igen. Fan också säkert. Jag har en gammal vän. Hej Anki. Jag vet var hon att det är med du. dig? Nej, Anki, hon var väldigt förtjust i filmen Här. Filmen Här gick i flera år på premiärbiografen för utsålda hus. Och min vän Anki har sett den minst 100 gånger. På bio? Ja. Åh herregud. Det är lite grann som, nu ska ni vara snälla mot Anki för det är en fantastisk människa. Ja, men vi sa bara herregud. Jag var tvungen att be till högre makter här för att förstå fast det är ju lika som att se Kiss 200 gånger egentligen. 203. Och där stängde vi ner podden för idag. Vad fan menar du med det? Jo, men att man blir idiotförklarad. Ja, det blir man. Jag har sett dem 42 gånger och jag blir idiotförklarad på en gång. Det är det jag menar. Så jag tycker synd om Niklas och Alexander. Hur många? Ja, över 200. Men alltså, om man ska jämföra nu de 200-203 Kiss-föreställningarna och så jämför man det med Ankis 100, men jag säger minst 100. Då finns det någonting att se varenda gång. Det finns någon liten detalj som man faktiskt kan få missat. Då återgår vi till Roger här igen. Då har vi ute och seglat lite. Ja. Fortsätt. Vi kan ta Oliver Stones Midnight Express kom ju också på Casablanca Records. Ja, med filmmusik. Det är en bra film. Där har de ju lyckats hitta en bra film. Och det är otäck historia om knark. Ja, det spelar ingen roll om det är en bra film. För den ska man se om man ska ut i vida världen. Då blir man skiträdd. För det man inte åka ut mycket av musiken är ifrån Giorgio Moroder. Ja. Är det han som gjort musiken till det? Ja. Och jag för mig, blev inte han Oscarsbelönad för musiken till den här filmen? Lights, action, Filmworks, and the most important film of the decade, Midnight Express. Giorgio, the musical genius of Midnight Express, gets ready to score again with Battlestar Galactica. Det ska jag ha osagt. Det vet inte jag. Jag kan ta lite sånt där. Som Vänta. Han fick en Oscar för bästa originalmusik och befäste hans rykte som pionjär inom elektronisk filmmusik. Ja, det var ju där han befäste kronan och sen fick vi höra alla hans jävla plågogrejer han har gjort där sen. Herregud. Japp. Go for it. Han har gjort bra grejer och sen har han gjort mycket skit också. För Thank God It's Friday och Midnight Express kom i 78 bägge två. Sen kom det någon film 80 som heter Foxes. Har aldrig hört talas om. Tänk att han säger inte wo på Midnight, men han säger inte wo på Midnight Express. Men sen när du säger Fox som inte jag har hört Jo, det är Jodie Foster med den. Vad är det? Det är Bugs Bunny eller vad heter den? Bugsy Malone. Ja. Jodie Foster, Cherry Curry från Runaways. Är hon uppäten nu igen? Ja, du kan få fortsätta där. Och nu kommer vi till det bästa av alltsammans. Angel är med. De går nämligen på konsert med Angel. De vita Kiss, du vet. Meet Jeannie, Annie, Madge, and Deirdre.
not exactly the girls next door. Hey, anything you want, baby? Not from you, slime. They move to a beat all their own. They're foxes. They're looking good like foxes should. They dare to do what others dream of. Moving out, finding a place of our own. Oh, you know, it's not just for you. My mother would love it. 20th century foxes. You look like kids, but you don't act like them. You're short 40-year-olds and you're tough ones. Run too fast, fly too high. Run too fast. You forget your mom. You know, when you go out in the world, it gets scary sometimes. Learn to laugh a little. I mean, you slept with guys. Gonna stay with you tonight, Annie? Better stick to the pill. Because you never know what you don't know, you know? Teenage dopers. What a waste. Drunkenness, narcotics. I don't like your friends, Jeannie. Never liked my friends. I'm in love with you. Do you really love me? Let's go, that's Annie. How is she? She's loaded. If you're gonna stay with me, you gotta go by the rules. And the rules are, we're gonna get through high school. We're gonna pay back, Jake. And I'm not coming back for you every time you blow it. Jodie Foster, Scott Baio, Sally Kellerman, Randy Quaid. 20th century foxes. They dare to do what others dream of. They're foxes. Sluta med det där vita med låten kiss. 20th Century Foxes. Ja. Och det finns extra material ifrån Foxes med konsertsnuttar som aldrig kom med i filmen. Och det Med har Angel. Bernt hemma. Ja, det vet jag inte. Kanske. Och här, du visste, och här. Men Men det här, vad hette filmen så för? Hette den Foxes? Foxes. Är det en tidig film med Jodie Foster? Ja, den är från 80. Hon har ju gjort film sen Men då har hon gjort 68. redan, vad är det här Bugsy Malone och... Ja, Bugsy Malone kom 75, tror jag. Ja, för den har jag sett på bio. Den var lite rolig. Vilken var den första hon gjorde när hon var barnprostituerad, va? Nej, det är inte den första. Det där, då hade hon redan en karriär. Hon började med film väldigt tidigt. Hon var barnskådespelerska från början. Och sen överlevde, alltså, till skillnad från många andra barnskådespelare så överlevde hon. Ja, Men hon kanske inte tillhörde Disney-stallet. Hon, nu ska vi se, det finns en film med henne som heter Napoleon och det är tillnamn. Ja, jag vet vilken det är. Napoleon någonting. Ja, jag känner igen. Där höll hon på att bli uppäten utav lejonet. Ja. Men du sa Disney där. Disney har ju det här att de fångar ju de här och alla de måste göra en tonårsrevolt. Och det blir i samma veva när Disney säger nu blir det inga barnfilmer längre. Då blir det tonårsrevolten och det har ju gått bananas för de flesta utav de där. Ja, det kan vi göra en specialare om. Det är rätt så konstigt. Men det kallas, jag såg på en YouTube-inslag om det och det kallas för Disney-effekten eller något så. Det var något sånt där de hade ett ord för det. Disney-effekt. Det var något roligt ord de kallade det där för. Och det drabbar stort sett alla de här. Det har inte undkommit någon som har varit barnstjärna på Disney. Att det inte blir Miley Cyrus till exempel. Hon var ju barnstjärna. Ja. Och hon blev ju hon revolterade ganska bra från sockerkött och mys och pys. Ja, det enda chocken för mig med henne var det att jag har ju sett henne när hon hade sin Hannah Montana. Ja. Och den var ju dubbad på svenska. Så jag hade aldrig hört hennes riktiga röst. Och sen hörde jag henne när hon hade blivit lite äldre och börjat göra de här lite andra filmer. Och så säger jag så här, varför låter hon så konstigt till Gabriel? Ja, men hon låter så. Fan vad konstig hon låter.
Det ska vara så där. Ja, det ska vara så där. Men och hon har ju väldigt rolig röst. I filmen Foxes så har ju Donna Summer med On the Radio som varit en jättehiss. Ja, det är en stor del. Men not thanks to that movie kan jag säga, för att jag vet inte hur stor den var i USA, men här, nej. Filmbolaget trodde så pass mycket på den så att de satte upp den på en liten låda på Rigoletto, när de gamla lådorna, de hemska lådorna som de hade fanns. Men då var du där och tittade. Ja, det var ju med. Men en fråga då när det är Casablanca. Varför släppte de ingen Kiss Mr. Phantom soundtrack 78? Därför att det inte är en Casablanca-film. Det är ju Hanna-Barbera och filmbolaget är Avco Embassy. Jag tror att det är en rättighetsfråga. Det är det handlar om, va? Okay. Det är vad jag tror. Men släpptes det som filmmusik? Nej. Har då kunde väl Casablanca ha frågat ju. Men det var väl att Hanna-Barbera sa det bara, glöm det. Men för då, den är ju en storsäljare. Ja, rip and destroy. Hey. Ja, det hade varit jätteroligt om det hade funnits en soundtrack från Meets the Phantom. Det finns en film från 77 också som heter The Deep, som är någon vattens äventyr av baserat på samma roman som Hajen. Ben Shiva. Men jag har för mig att jag har sett filmaffischer på den när jag var liten. Ja. Och den är filmaffischerna är väldigt inspirerade utav Hajen. Det kommer jag ihåg. Eller så kommer jag ihåg att den kom på VHS. Du vet, den här VHS-boomen kom. Att den fanns på hyrfilm då. Jacqueline Bisset, om jag minns rätt, i kvinnliga huvudrollen. Men det är en totalt värdelös film. Ja. Men är inte det Jordan Moroder igen som har skrivit, som har filmmusiken till den? Vem? Giorgio Moroder. Han lät ju som Giorgio Moroder när han sa det är Donna Summer som är här igen. Down Deep Inside och John Barry. Det är de jag... Just det, okej. John Barry, gamla Bond musikgrund. Han gjorde ju The Deep Them temat på den. Men eftersom det är Donna Summer och det är The Deep Inside så måste det ju vara Jordan Moroder. From the #1 bestseller by the author of Jaws, this is The Deep. It begins in Bermuda with the adventure and romance of an island vacation, a fantastic opportunity for two young lovers.
to get away from it all. Was it beginner's luck to discover a sunken wreck in less than 60 feet of water? Where'd you get this exactly? Was it coincidence that there were two treasures, one of priceless jewels, the other more valuable than that? You must be the young couple who found that bottle this afternoon? Certainly didn't look like anything. We didn't find any bottle. The danger and excitement of treasure worth killing for. The adventure and intrigue of a secret worth dying for. Oh, she hasn't got it. If his tongue moves again, cut it. Go upstairs, pack, and go home. I'm going down there. And you're gonna have to blow me up, too. As you please, boy. And beneath it all is the terror of the deep. Robert Shaw. I'm going to signal you and not fire this fuse. Now, after that, I don't care if you found the Holy Grail itself. You've only got 3 minutes. Jacqueline Bissett. Oh my God! Nick Nolte. Come on, Trace! All right, Trace, what the hell's going on? Louis Gossett. You forced me to take what you would not let me pay for. And Eli Wallach. 98,000 ampules. David, it's morphine. Morphine! Bestseller. This is The Deep. Ja, fanns det några fler stora filmer att prata om då? Ja. Eller icke-stora filmer? Ja, den som kom 83, jag tror att det här är nog den största de har haft i varje fall. Det måste ju vara Flashdance som kom 83. You walk out there and the music starts and you feel it. Body just moves. There's something inside of you that just clicks and you're gone. It's like you're somebody else for a while. Her name is Alex. She works in a man's world. She dances in a world of her dreams. Flashdance. Flashdance. If a dream comes true just one time, it can change your life for all time. Ja, den sålde nog bra. Men nej, den sålde inte. Men är musiken utgiven på Casablanca? Vi ska se. Varför skulle den inte? Nej, det stämmer. Även om Casablanca inte är det primära bolaget för detta, men det var många artister som var från Casablanca. Ja. Som var. Moroder är ju med här också. Han vann ju Oscar på den här filmen också. Aha. Så du har rätt i sak. Ja, det finns ju en häftig scen i den. Ja. Det är mycket vatten i den filmen. Ja, det var de de scenerna som var bra, tänkte jag. De var spännande. Jennifer Beals som har huvudrollen och som inte gör några dansscener, för det är en annan
tjej som gör dem. Som sen är med i en film 85 som heter Streets of Fire. Det jävlar i min låda. Det är en riktig Är det rökare. dansaren från den här filmen? Ja. Vilken roll gör hon i den då? Streets of Fire? Det kommer jag inte ihåg just nu. Jag är helt Det är inte hon som sjunger i rockbandet där sen? osäker. Jag vet bara så här att de som har huvudrollerna i den här är så jävla klippta och skurna. Och det finns en kille som ni sen kommer att hitta i filmer där han krymper barn och sig själv och sin fru. Men i den här så får han spela en riktigt elak snubbe, en manager som är tung. Men det finns en sak till, så ska vi se om du har koll på den här också. Vem är Mecco Monardo? Jag vet vem Mikko kallas. Ja, Mikko. Mikko, han slog igenom för att han... det var nämligen som så här. Det fanns från allra första början inget soundtrack till Stjärnornas krig eller Star Wars. Precis. Och han var snabb som en liten vessla och spelade in sina tolkningar, för att han försökte först att ge ut symfoniska varianter. Men det funkar inte, så han gjorde sina versioner. Och det kom flera, förutom Mikos grejer, så kom det andra som gav sig på det där. Men Mikko är den som man känner igen för att det är en sån här discokänsla över... Precis. Jaha, är det hans gjort discoversioner på Star? Discoarrangemangen på filmmusiken. Och det släpptes också på Casablanca. Har du det här också? Ja, självklart. Självklart har han det. Han har en otrolig vinylsamling, har jag börjat förstå här nu, Bernt. Och så säger han så här: jag träffar ingen på Tinder eller någonting. Men det är ingen som vill ha skivor. Nej, såklart inte. De vill inte vara tillsammans med skivorna. Nej, men de vill ha dig, förstår du. Ja, men de vill ha en kulturintresserad. Och så säger du, med skivorna följer med på köpet. Och då faller allt. Sålde de inte det till Polygram? Ja, de sålde för att de var väl tvungna att sälja absolut. det. Ja, de var tvungna att sälja det. Men vad hände med honom då? Nej, han lämnar väl bolaget då. Och sen blir det... För han går ju bort sen 2 år senare efter att han har sålt bolaget, ja. Han går väl bort på 2. Ja. Men då är det ju frågan, visste han om att han hade cancer redan innan när han sålde bolaget kanske? Ingen aning. Och sånt här. Det finns han hade ju en son, så det kanske var förbereda för döden då. Hade han fler barn? Eller hade han bara en son? Jag vet faktiskt inte hur många barn han hade. Det finns ett parallellspår till Kiss. Och det handlar om Donna Summer. För att när det sket sig på Casablanca-fronten, för de var ju överplockade. Först så låg de ju kvar på etiketten Casablanca. Men så småningom så lyftes ju Kiss över till... Fan vet vad det var för... Det var väl Polygram eller Polygram. Jo, men det vet jag. Men om det var Mercury eller... Ja, för Polygram köpte ju inte hela Casablanca, de köpte stora delar av Casablanca. Ja. Och då finns det ett intressant parallellspår, därför att det finns en artist till som inte var speciellt nöjd med vad som hände på Casablanca, och det är Donna Summer. Och det var därför jag frågade om Geffen Records, för Geffen tog över Donna Summer
och jag kan inte hela historien kring vad som krånglar med Donna Summer, men det känns, eftersom det är samma tid, det känns ju som att Kiss och Donna Summer var väldigt missnöjda. Men Kiss var kvar och Donna Summer gick vidare till Geffen Records. Och sen hamnade hon hos Via. För jag för mig att Geffen blev uppköpt av Via. Som sen... Ja, men idag så finns det bara ett jävla skivbolag, så att det... Alla artister ligger på samma skivbolag. Ja, det ser jag. Okej, jaha. Men det fanns ju stora artister, det har vi ju kommit fram till. Att det fanns ju stora artister och det var ett hårt gäng som jobbade där ändå med det där. Jo, men alltså... Lite häftigt egentligen. Om du tittar så är de ju faktiskt bara verksamma från 73 fram till 80. Det är ju bara 7 år. Such unorthodox allegiances help spread disco's message even further. We started Casablanca with only one act, and that was Kiss. Casablanca Records is founded in 1973 by Neil Bogart, a whiz kid with 60s bubblegum music. In the mid-70s, when disco really started to go mainstream, a label called Casablanca really helped its boom. It went sort of supernova. According to legend, there would be somebody pushing a tea trolley through the aisles of the office with cocaine on it, and employees would help themselves. And yeah, that's just how it worked back then. Disco recruits Bogart's cousin, Larry Harris, Casablanca's VP and minority partner. We really didn't have much belief that disco was a separate genre until Donna Summer. And we fell into her album, came out with her first single, Love to Love You Baby, which was basically a 20-minute multi-orgasm on record. And according to legend, Casablanca's head Neil Bogart asked Giorgio Moroder, who produced the record, to extend it to basically 20 minutes, for reasons you can probably imagine. Longer version came out, busted out of the clubs out of Miami, the gay clubs, and started to spread around the country, and that's how Love to Love You Baby initially happened. And that's how we started to believe that disco can sell records. And as the records move, so does the message of liberation. It's important to remember this was the era of the female orgasm, and that's why there was, this sort of outpouring of and it's why there was this sort of outpouring of concern about the Big O. Think about Donna Summer's Love to Love You Baby, right? That ain't any 3-minute song, right? I mean, that is a song, I think it's fair to say, intended not only for extended dancing, but extended lovemaking. Lay your head down real close to me, soothe my mind and set me free, set me free. It actually becomes the musical expression of the feminist critique of 3-minute sex. In that way, I think it was political. The only thing good about I Love to Love You Baby was you had 13 minutes to go to the bathroom and do what you wanted to do. When you're laying so close to me, there's no place I'd rather you be than with me. With Donna Summer, Casablanca discovers the recipe for manufacturing disco hits. Step 1. Find a producer. Disco, for the most part, as I felt, was a producer in a concept situation.
You have to start with an idea, a song, or a concept or gimmick, and after that you needed the singers. We could deal with one guy who was a producer, usually without a problem. And we could also get numerous projects out of them, not just one artist. Make a record cheaply. It wound up that we could do a disco album for $20,000 or $30,000 when a rock album was $100,000, $150,000. So they saved money on artist development, whereas back then, you spend all this money on Janis Joplin and Jimi Hendrix, and they screw you over by doing... They didn't have to do any of that stuff. Cover art. The album, because it was so large, gave you the ability to use some great artwork. We believe that the sexier and hotter looking with the art popping out and colors popping out was going to help sell records. In fact, we really upset some people. There was one album, I think it was The Love and Kisses, where the woman's t-shirt was being ripped open and it looked like it was a violent act. It wasn't, but it was pretty sexy looking. Court the DJ. I can't tell you how many nights a limousine was sent for me to take me to, the Savannah Band release party or Grace Jones concert, and all this to play their records. Get the product to the people. A lot of Casablanca's success had to do with its promotion. You couldn't walk down the street without seeing Donna Summer. For discotheques, we made napkins and coasters and glasses with our name on it, our artist name on it, and matches and ashtrays, and anything we could think of. And step 6, reap the rewards. People were walking into record stores and asking for what was new on Casablanca as opposed to an artist. It was an insatiable kind of hunger. It was wild. Casablanca at one point had more gold and platinum records than the top 3 major labels in America combined. Nobody can play this game alone. It takes team efforts to score points with the public. The entertainment business isn't just a matter of luck. You've got to have the right feel for it. No matter who you are, you can't lose with Casablanca Record and Film Works. Because we play to win, and that's the name of it. Ja, men vi kan avsluta med det var 7 korta år men intensiva år för Casablanca. Försökte du starta fanclub på Lips Incorporate nu också? Ja, det har han gjort. Eller så börjar han bara skapa en mytbild om sig själv här. Så stora fanklubbs-mongulen. Nej, men jag har någon idolbild, det har jag. Nej, jag har inte startat någon fanclub eller tänkt att jag skulle göra. Tror ni inte jag lärde mig någonting av Village People? Nej, jag vet inte. Det är Kiss, Village People, det var ju Magnus Uggla som det inte blev någonting av. Du var väl ett litet tag, sen tyckte de att du försökte blåsa då? Nej, så Magnus Uggla ville väl att du skulle sno medlemsregister. Ja, och Bernt var så direkt ärlig. Tänk om du hade snott, hade du varit vän med honom än idag. Då har han sagt, titta där är kära Bernt. Ja. Kom och hjälp mig med någonting bra. Ja. Istället vart du en fiende och han sjöng om det. Jag mår illa när jag ser Bernt Månsson pinka på min frilla. Ja, fula gubbar. Ja, fula gubbar med grått skägg. Nej, det var ingen bra öl. Det var inte bra att dricka öl och ha jobbat och hårt idag. Det är inte ofta man får höra mig sjunga. Nej, det har varit en liten annan genomgång idag. Ja, men det är väl också att vi får ju tänka på att Casablanca, det finns ju inte så mycket att prata om, och då är det väl lite roligt att vi pratar om själva bolaget, vad de har gjort och vilka artister, att folk förstår, får lite känsla av att vad det var för typ av företag också. Vi kanske, det är som så här att tidningen Billboard, som är, vad ska man säga, bibeln för musikbranschen, i alla fall så var den det då. De borde ha en annan artikel om Casablanca och grejer de har gjort. Och i och med att det mesta är digitaliserat utav gamla Billboard-tidningar,
så kunde det kanske vara en tanke att ta sig ett gräv där och se vad man hittar. Och då hittar man rätt så mycket. Jag har fått mycket på roliga poddidéer faktiskt. Så att det är mycket teman som sprutar i huvudet på mig. Vadå, nu eller? Ja, nu under samtalet fick det igår också när jag pratade. Vi hade en poddinspelning, så att det är mycket roliga olika idéer. Som bara skriver du ner det här nu? Så att du, nej, jag kommer ihåg det. För jag tänkte, Bernt har haft redan julafton idag. Ja, han har ju fått äntligen visa sin stora begåvning. Och det är ju bra, för snart kommer ju Kiss-quizen. Fy fan. Bernt, vi kommer få tunghäfta allihopa. Ja, vi kommer sitta som va? Så här dumma. Och jag sa nej hela tiden. Och dessutom så envisades de med att köra skiten live. Kan ni tänka er? Det tycker jag är jätteroligt. Alltså, alla fel i boken. Alltså, man ska inte göra poddar med småbarn, med hundar. Man ska inte sända poddar live. Alltså alla fel i boken. Man ska göra det. Har du inte sett kommentarerna? Det är 20-25 års höjdpunkt på podden. Ja. Men nu stänger vi och så tackar vi för Roger för den här pratstunden, och så får vi se vad som vart kvar när man har klippt alltihopa där. Om det vart kvar. Antingen har ni haft en väldigt kort pratstund, eller så har ni fått lyssna på minst 1 timme och 35 minuter. Ja. Är det inte så långt, så har det hänt någonting. Om den är 2,5 timme så ska det bli mer förvånande. Ja, för då har det kommit mycket videos här för att fylla ut det här dåliga pratet i sådana. Han lägger in hela Thank God It's Friday, hela filmen i podden. Det kanske vi ska hitta och lägga upp som en Bernt tipsar. Men det är en film, jag vet inte om man får lägga upp filmer på YouTube. Vissa gör det, men jag vet inte om det inte är lite förvågat kanske. Det beror på hur mycket vi är rädda om vi ska vara försiktiga med sånt där. Behöver inte hänga. Men tack så mycket, Roger. Och vad blir för företag nästa gång? Eller du har inte förberett någonting? Jo, jag har ju fortfarande kvar, så att han var tung i rösten här. Jo, det är fortfarande kvar. Så det var inte här entusiasmen här nu. Jo, jag kommer inte ihåg i huvudet. Eller vill du lämna det ett tag och sen göra någonting annat emellan där som... Nej, nu... Nej, du vill göra klart. Okej, du vill göra klart. Okej. Jag skulle vilja höra en podd om Geffen Records, men det har inget... Nej, men det var väl... Nej, det är totalt ointressant. Lägg ner de gjorde också... De hade ju ett filmbolag också. Ja, nej, nu lugnar du ner dig, Bernt. Lugna ner dig. Vi har ju fortfarande de här... Nu ska vi se. Bootwell har vi kvar. Bootwell Entertainment. Aha. Enterprises. Enterprises, förlåt. Vi har... Vi är noga här med de där bolagen. Vi har Kiss katalog. Limited. Ja, och vi har The Press Room. Men det låter som det är bara en podd allihopa, ja. Det beror på hur mycket vi snackar. Aha, okej. Ja, det trodde vi om den här också. Just det. Ja, förlåt. Okay. Ja, men nu stänger vi här. Nej, vi har glömt den. Vi ska gå igenom alla gubbarna som har varit med på skivinspelningar med Kiss också. Har inte vi gjort det? Nej, nu blandar du ihop det med någonting annat, Bernt. Ja, han har gått igenom andra saker på gubbar. Ja. Gubbar. Nu är det djupdykning i gubbar. Han ska bara droppa massvis med namn så här. Gunnar Nilsson, Åke Wilhelmsson, Sigge först. Åke Wilhelmsson, ja. Han ska bara namndroppa massvis med namn i 1 timme. Och sen säga att nu är det klart. Men Åke Wilhelmsson, han var ju med i en... han är ju journalist för 17. Ja, men han besökte Casablanca och pratade med Gene en gång. Och sa, hur är läget? Det är bra, grabben. Han var ju med i ett program som heter Sånt i livet, som handlade om när myndigheter är och pressar på vanliga människor.
Och fick man inte som Vad du kommer ihåg konstiga saker. Ja, men Åke Wilhelmsson. Annars har vi ju Åke, vad vill ni? Som hade Fönster mot TV-världen, det här. Vom, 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 vom. Inte den som du tror, utan den andra. Vom, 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 vom. Du hör på Bernt, man kan ju tro att det är du som har druckit den här. Det är jag som har druckit den här, men det är du som har druckit. Herregud. Ja. Jag kan göra ljudet ekologiskt 6%. Fy fan. Ja, det är bra. Det är bra. Mellerud. Så, vi säger hej då nu. Hej då. Åke, vad vill ni? Vi överlevde den här gången också. Hej, hej.